Fredrik Hennemark, ni tar 3 blytunga poäng här i Karlskrona. Varför vinner ni den här matchen? För att vi krigar som fan och Ogge spelar bra i målet. Och, nej, det känns som en riktigt krigarinsats. Vi jobbar, alla jobbar stenhårt och nej, det var en grym skön seger. På nytt gör ni en riktigt bra första period, sen så stannar det av lite offensivt efter det. Ja, vi börjar ju sjukt bra tycker jag. Liksom, vi trycker ner dem, de har ingenting. Men sen andra perioden, vi kommer inte ut riktigt som vi vill. Andra perioderna måste vi upp lite. Men sen tycker jag vi är stabila i tredje och spelar av matchen och vinner välförtjänt. Det är en situation som du inblandade i första perioden när du kolliderar slash åker på Emil Larsson. Hur ser du på situationen? Jag ser att pucken går ut ur zon och Noah får den. Egentligen har jag bara fokus på pucken. Noah spelar ut den på kanten till Phil. Och jag följer pucken hela vägen och ska upp och tagga blå linjen så inte det blir offside. Ser inte han för 5 öre liksom upp och tagga blå linjen och sen ska jag in i zon igen. Så jag har fokus på pucken. Den tar ju trots allt i huvudet, han spelar inte mer i matchen. Hur ser du på det? Det är tråkigt såklart. Mer kan jag inte säga om det. Du gör ett mål som avgör matchen. Luften går lite ur dem efter det. Ja, det var skönt. Spelet börjar lite fram och tillbaka. Vi slarvar lite PP så de får kontra på oss där. Och sen går pucken tillbaka så det blir en 2-1. Och jag försöker avsluta snabbt och den gick i. Så det var skönt. Titta med i tabellen så... Hade de vunnit hade de ju faktiskt gått förbi er i tabellen. Nu ryckte ni ifrån dem. Viktigt besked att ge. Ja, jag har inte så bra koll på tabeller och sånt. Men det har du bättre koll på. Så det var skönt.